Var är vi nu för någonstans? Typ i... Statoil, 2 mil utanför Jönköping heter det. Ja, vi håller på, väntar på att Jonas ska tanka klart. Och lyssna på hans fina vindrutetåkare. Som är igång av någon anledning. Vad blir det på? Händer David? Ja, du är färdig med min gitarr i alla fall. Sitter den andra homoerotiska gubben och spelar in sig. Så det klick så bra. Så att jag blir ännu tjockare. Vad har hänt idag, Simon? Vi har väl lagt i stort sett all gitarr. Ja. Det är bra. Det är bra. Ja. Bara lite solen kvar. Ja, precis. Stämmor som vi hör han. Jag sitter nu bland bulkar och grejer och spelar FIFA 09. Yes. Som jag för övrigt äger sönder, Simon. Just det. Eller? Inte. Av disten, är den med? Eller bara preappen och någon annan dist? Ja. Man inte... Och hur kommer man fram till detta bäst då?
Jo, genom att köra ett montage. Ett montage, ja.